rendono in uganska mycket. Och hela Ugran kropp i medien och skjuta det från. Ja, man måste göra det för att de har andra tekniker. Ja, säkert. Ja. Men det måste nog säkert ha en ganska jäkla kunta för det. Och när man tar två takt och det skörde sig för en dyk.